Hallo? Ja, tänkte bara. Ja, göra en video. Ett videoinlägg eftersom att en del tycker det är ganska skoj idag. Men någon är att de sitter och skrattar åt mig. De tycker jag är söt. Men jag kan ju ta en dagens outfit. Med t-shirten och skjortan hade jag häromdagen, så. Ja, ja. Jag kan se igen. Skjortan är från Lindex och t-shirten har jag fått. Och jeansen jag har på mig idag är från Urban Heart. Ja. Och jag kan visa hårbandet jag köpte. Vad fan tror jag det är? Köpte det när jag var sjunde. Jag vet inte om jag nämnde det, men jag var i sjunde med Nathalie för ett tag sedan. Jag köpte det för typ 11 kronor. Det är ganska värt det. Ingenting, tycker inte jag. Jag har något på rött ögonbryn precis som jag sa. Jag får vänta lite och ta det uppe för jag fick ju... Jag var ju tvungen... Ja. Fixa då sig. Jag får göra det när jag har växt ut lite där och... Jag känner själv att jag kan göra det. Kan visa mitt rum. Kan kolla i spegeln först. Ser ni den? Sen kan jag ta av här. Jag behöver ha plattor nu sånt på golvet heter det. Jag kanske inte borde ha det men. Åh, shit vad trött jag är. Jag kan inte heller vila för jag vet hur det slutar och jag brukar alltid somna. Och det hjälper inte att jag har väckarklocka på. För ja, jag bryr mig inte om sånt. Jag kommer inte kunna sova i natten och sova någonting nu. Så jag får det. Faktiskt vänta. Nej, gud, jag har inget mer att säga. Tror jag inte. Men jag tror jag lägger upp det här på bloggen nu. Åh jävlar. Ja, jag tror jag lägger upp det nu. Så. Nu hörs vi senare. Ja. Så får det bli. Puss och kram.